Nästa vecka så börjar ju rapporterna ramla in på allvar. På tisdag så kommer Ericssons rapport och det tycks som att Investor kopplar ett allt hårdare grepp om bolaget, Ulf. Just det, de köpte aktier här under strax innan årsskiftet eller kanske till och med lite tidigare för 1 miljard kronor, köpte 21 miljoner aktier och stärkte därmed sin redan idag ledande ställning i Ericsson. Industrivärden som och Investor har ju delat på marknaden där länge, men det känns som att det är Investor genom att ha tillsatt Ekholm som gör att det är liksom ett investmentbolag på riktigt nu, Ericsson. Vi får se här, rapporten kommer nästa vecka, kommer bli väldigt spännande. Det har varit kaos får man nästan säga i fjol då, med vd-avhopp och vinstvarningar och förluster under Q3. Q4 brukar ju vara ganska starkt då, men jag tror inte det blir så pass starkt att de uppnår exempelvis kassaflödesmålet. Så utdelningen kommer bli väldigt spännande. Det ska bli väldigt spännande att höra Börje Kolmén vad han eventuellt har att säga och sådär. Så det är klart att det är intressant. Men för Investor, och jag tror att Investor ska öka mer i Ericsson. Alltså det är fortfarande 1 miljard. Det är ju mycket pengar för dig och mig då. Men för Investor så är det 0,3% av vad de har förvaltat då. Så de har råd att köpa mer aktier och borde egentligen göra det. För de äger trots allt bara 6% av kapitalet. De skulle kunna köpa en del till, tycker jag. Om de nu tror på Börje Ekholm och Ericsson. Ja. Niklas Wellfelt, vad är din syn på Investor? Som aktie tycker jag att den är klart intressant också i det börsläget vi är nu. Det är en ganska hyggligt stor rabatt mot innehaven som finns i Investor och bland annat Ericsson, även om Ericsson just är ett väldigt litet innehav. Då. Så att, en intressant aktie. Och sen vad gäller Ericsson så är ju, som Ulf var inne på här då, efter ett ganska kaotiskt 2016 så är ju förväntansbilden ordentligt nedskruvad då. Så även om det varit en viss återhämtning i aktiekursen så får man lite ordning och reda så finns det ju en bra potential på uppsidan. Men det är mycket som ska bevisas innan man är i mål med att ställa färdigt Ericsson. Ja, så är det. Ja, men du låter inte överdrivet orolig då? Ericsson har ju varit en notorisk besvikelse för aktieägare under många, många år. Och det har varit vid många tillfällen också man har stått så här och tänkt sig att nu minsann blir det en ny start och nu ska det väl bli bra. Nu är vi där igen, så att seeing is believing skulle jag nog säga. Det är nog många som är skeptiska, men blir det bra så tror jag att det finns ordentlig potential på uppsidan. Men Investor är en aktie som du tycker ändå att man ska det tycker jag. Ha ett öga på? Jajamän. Mm.